välkommen till min första video i en kanal som heter VHS-renässansen. Och det är för att jag vill slå ett slag för VHS som är fortfarande bästa formatet någonsin. Och varför det? Jo, det är nostalgi, det är... Många filmer finns helt enkelt inte på digitala format. Och omslagen, det är ju mycket det. En snabb presentation av mig, jag är oviktig i sammanhang. Jag heter Kenneth, jag är 42 år. Mina favoritgenrer är Eurocrime, allt från franskt, spanskt, tyskt, allt möjligt. Spaghetti-western och skräck. 70-talet är min absoluta favoritperiod, det gjorde så mycket bra film då. Jag ska gå igenom 5 filmer per avsnitt ungefär. Jag kommer inte bara... Ibland kommer jag snika in någon DVD som jag tycker är bra eller Blu-ray. Jag är ingen stor fan av Blu-ray, men ja, ibland är man tvungen. Jag börjar med första som är en svensk regnbåge hemvideo. Skönhet intill döden. Det här är alltså Centerfold Girls som finns på DVD från Dark Sky, tror jag det var. Och Tarantino gillar ju den här typen av filmer. Jag menar, vem gör inte det? Men Bonnie's Kids är också med Tiffany Bolling. Och det här är hon också. Men det här är en utpräglad slasher, kan man säga. Andrew Prine är den tunga, slisiga mördaren. Eller ja, typ han ska mörda varenda Centerfold Girls. Mycket tidstypisk. Lite giallo-influenser, men mestadels mord av... Han mördar med ett rakblad och det kan bli lite blodigt emellanåt, men jag vet inte klippstatusen på den här. Jag är ganska dålig på det om det inte är väldigt obvious som man ser det. Men några fina mord är det. Sen är det mycket som händer utanför bild. Det här är en riktig favorit. Dels för att slutet är fantastiskt och den är brutal och har en ganska elak stämning. Favoriterna i den här genren, terror-slasher, är ju naturligtvis italiensk. Men det här är ett riktigt bra amerikanskt försök. Så den här rekommenderar jag helhjärtat. Om vi går över till nästa. Det är en videorama. En jugoslavisk film faktiskt. Också från 70-talet naturligtvis. Ytterst fel skrivet thriller. Det här jag trodde det var en crime, riktigt så italiensk typ crime, men det är inte det. Det är ett långsamt drama om konsekvenserna av ett kriminellt liv. Det är mest och mycket moralkakor, mycket voiceover som jag avskyr. Det här är Bekim Fehmi som är en genreskådis. Han är ju alldeles lysande här. Men det här är verkligen required taste. Otroligt långsam. Det finns ju vissa italienska i samma genre som är väldigt långsamma. Sen har du Silence the Witness. Också den är på Cine Hollywood. Och det är ju också väldigt långsamma filmer. Och den här är dubbad till engelska. Och det är fantastisk VHS-kvalitet på den här. Alltså bildens knivskarp, ljudet bra. Och Videorama har ju väldigt bra kvalitet på sina utgåvor, det måste man säga. Det här är en av de bästa kvaliteter jag har sett. Rekommenderas, men med en varning för att den är lite tråkig. Sen har vi en annan som heter Mitt namn är Mallory, My name is Mallory. Det är ju med Robert Woodstock. Mac-video. Otroligt snyggt omslag. Tyvärr är filmen inte så bra. Det är lite av en besvikelse för att Robert Woods är en väldigt statuesk skådespelare. Han är en riktig skådespelare. Han är ingen, låt oss säga, sån där figur som bara är i de här filmerna. För oftast är det ju musiken och det är våldet och det är locations som är det viktigaste. Men det händer inte speciellt mycket i den här. Det är, ja, vad ska man kalla den? En otroligt medelmåttig film. Jag såg den bara för Robert Woods. Det kan jag gott erkänna.
Jag kan inte rekommendera den. Förutom alltså Gabriella Georgelli och Robert Woods. Jag menar, bara det är ju värt att titta. Även här en väldigt, väldigt bra print. Väldigt klar, väldigt bra ljud. Överraskande bra faktiskt. Då kör vi den fjärde som är El Macho. En film som är på Techno. Techno har oftast väldigt, väldigt bra genrefilm. Här tror man att det är en crime. Jag trodde också att det var en crime. Även om det står western så trodde jag det var en crime. Det är en argentinsk western och med Carlos Monzon som tydligen efter lite efterforskning var någon sorts stuntman. Han är ju ingen riktigt bra skådis, så det ser man. Men han passar i rollen. Han dog ju 1995 tyvärr. Alldeles för tidigt. Men av filmen också ganska tråkig. Det finns ingen utpräglad stil. Det finns ingen bra musik. Det som är bra och enda som jag kan rekommendera, det är på grund av George Hilton. Han kommer med som bad guy, vilket ju inte är så vanligt. Ganska snygga platser som de är på. Men Hilton är mer en sån där inhyrd några scener typ. Och han stjäl ju filmen och det är endast som jag kan rekommendera av den här. Den är, och väldigt, väldigt snygga kvinnor i den, det måste man säga. Och mycket fistfights, men inte någonting annat. Och så tar vi, och också kvaliteten är väldigt bra. Techno har ju oftast rätt bra printar. Den sista, det är en liten stjärna bara som, de här är ju lite nyare, de är utgivna från en svensk eller norsk, jag kommer inte riktigt ihåg. Det gavs ju ut väldigt fina laserdiskar som limiterade med till exempel House by the Cemetery. Och de här VHS-erna är faktiskt riktigt bra och de är ju oklippta. Ganska snygga, printen är också ganska bra. Filmen i sig, den var bättre när jag såg den i slutet av 80-talet. Nu är ju faktiskt, vem gillar inte en skräckfilm där en fågeljävel springer runt, eller en uggla springer runt och mördar folk med yxa och med motorsåg. Så jag menar bara där. Plus att regissören skulle ha varit George Eastman, som vi alla känner till. Men han gav det över till Michel Soavi. Och den är bra regisserad och morden är bra. Det finns ju ett borrmord och liknande. Jag borde naturligtvis ha satt en spoilervarning på de här. Men jag tycker att de flesta har man ju sett. Så jag kan i nästa video lägga en spoilervarning för att jag berättar lite om filmerna. Men jag tycker att de är så... Jag tycker inte en sån här typ av filmer har någon sorts plott som behöver sparas och vara liksom... Alla vet hur de slutar och alla vad de går ut på. Jag kan rekommendera, för de här kan man ju liksom hitta för en 10-50 spänn. Och det är bara att köpa. Det finns ju massor. Jag har ett 20-30-tal av dem och det kör på dem om ni liksom. Sen finns det ju liksom Blu-ray och det finns, men för oss hardcore VHS-samlare så vi kör VHS, så är det bara. Jag ska vara ganska kortfattad i de här. Det är inga riktiga recensioner. Jag vill bara köra ett VHS-uppvaknande. Att jag hoppas det kommer nya unga talanger. För vi börjar bli gamla som kör. Och vi fortsätter med det här, men vi vill ha nya in i det här. Och bara man börjar med det så blir man fast. Jag slutade, sålde allt och kom tillbaka. Det kan vara en billig hobby också. Man behöver inte köpa de allra dyraste. De dyraste filmerna i Sverige kostar mellan 5 och 20 000. Skulle man hitta Thriller på SLT i svartvit utgåva som kanske finns någonstans. Jag har bara sett Betamaxen. Då får man säkert betala 50 000. De dyraste har väl varit 15 000 svart VTC på Förintelsen och Zombie gav 10 000 på Tradera. Så där kan vi prata om pengar. Men jag lämnar det nu med uppmaningen att börja samla VHS.
För att det finns otroligt många filmer. Jag menar, den här El Maco finns inte på DVD. Den här finns på en tysk DVD visserligen. Den här Utstötte mig veterligen finns inte heller. Och den här finns som sagt. Så varannan finns inte. Och det finns såna guldkorn. Så jag lämnar er med det här. Och så återkommer jag med 5 genrefilmer till. Om ni tycker att det är roligt att lyssna på mig. Så ha det bra och se VHS.